match på lördag mot Halmstad BK. Det är hemmamatch igen. Tredje gången. Är vi revanschugna efteråt vid matchen? Ja, det är vi absolut. Det är aldrig roligt att förlora och framförallt inte på hemmaplan. Så att, det är vi absolut. Hur ska vi agera på lördag för att ta med oss 3 poäng? Som vanligt tänkte jag säga, men ja, det gäller väl kanske inte riktigt nu då efter Åtvid-matchen. Men det normala hemmaspelet med en bra aggressiv press och ett snabbt passningsspel. Så hoppas vi kunna få håll på Halmstad. Vi har ju med oss från 2010 och 2011 på hemmaplan 2 rejäla eller ordentliga segrar, stora siffror. Är de en bra motståndare för oss? Du, jag kommer inte ihåg de matcherna, men jag ska vara helt ärlig, så det kan jag inte svara på, men om du säger det så, då är det. Du fick ju vila åtminstone en match, för det var Vaden, va? Det är inga problem med det nu, Lasse? Ja, jag stod över både Syrianska och Malmö, fick en liten bristning i Vaden. Men det känns bra. Det var lite gränsfall nu inför Åtvid-matcherna, men kunde man träna lite grann där innan och vi bestämde oss för att jag skulle spela. Och det kändes okej, jag fick kramp och så vidare, men jag hade inte ont i den skadan, vadskadan, så att, det känns bra för mig. Det är intensivt, spännande skede som vi är inne i. Både mycket matcher i Allsvenskan och kvalspel i Champions League. Passar det dig, Lasse, att ha det på det sättet? Ja, det tycker jag. Det är matcherna som är roliga. Liksom. Så att, det passar mig alldeles utmärkt att ha matcher var tredje, fjärde dag. Lycka till, Lasse, på lördag mot HBK. Tack så mycket.